Tjena, tjena guys! Välkommen tillbaka till min Youtube-kanal. Denna gången ska jag visa er något som jag har Som pappa har tagit fram nu. Som jag kommer använda i höst. Nu får ni se mina mössor för 2021. Hösten 2021, och vintern 2021 lite och sen vintern 2022. Ja! Vintern 2022 är ju Januari, Februari. Och Sen har vi vintern 2021. Det är ju nu i slutet på December, ja. och Här har vi då min gamla mössa, den som har funnits i tre år nu. Och så har vi min nya mössa. Ja, jag ska ta på mig den nu för får ni se. Hur det ser ut. Åh vad varm den var. Den här kommer jag nog använda mer i vinter tror jag. Helt otroligt. Nu är mössorna tillbaks. Helt otroligt. Yes, så är det. Åh, och, och så tar vi och testar min lite äldre mössa som jag kommer nog använda i höst med. Ja. Så är det. Nu kör vi. Åh, ja, jag gillar nog mer min nya men den här var mycket mjukare och mysigare på ett sätt. Ja, de är mysiga på sitt sätt, yes. Och Jag kommer att använda mössan imorgon när jag går till bussen, ja. Så är det. Ja, ja men det var de här mössorna som jag ville visa att jag tagit fram mina mössor för 2021. Så säger jag gilla och kommentera, prenumerera, sätt på ringklockan och där. Så missar ni aldrig nästa video. Hallå, hej då. Hejdå.